Han ska få mig att skratta. Jag ska ändå vara attraherad. Och det är viktigt att jag kommer när vi har sex. Det är ju att jag älskar estetik. Ja. Jag är ändå nöjd med mina böcker. Ja, de är så fina. Ja, men så såg jag din. Och bara, fan, fint alltså. Vad heter boken? Ja, men Singelevangeliet heter den. Och det handlar ju då om Eva som kommer ur ett längre äktenskap. Och liksom landar i det här helt nya landskapet av datingappar, fuckboys, otillgängliga killar, allt vad det är liksom. Och ska försöka då navigera. När det kommer till män inser hon att hon är helt försvagad. Och blir gärna väldigt följsam. För att hon är så vilsen i vad det är hon vill ha. Jag tror att man som kvinna har lättare också i datingsammanhang att försvagas. För att vi sen vi var små har slått ganska hårt på oss själva. Vi tvingar oss att utvecklas. Ja, men få bli omtyckta liksom, på ett sätt som killar kanske slipper. Man blir ju ovärdigare ju mer dumpad man blir. Jag hade ju mina 3 krav. Ja. Alltså när jag började dejta. Han ska få mig att skratta. Jag ska ändå vara attraherad. Och det är viktigt att jag kommer när vi har sex. Men det var väl bra? Ja, men det nöttes ner kan jag säga. Kraven höll i 2 månader. Sen satt jag där med killar. Jag bara, jag är ju inte intresserad av den här mannen. Men jag kör ändå. Ja, det blir ju sån lera man kan jobba med. Det är ju det, exakt. Inför boken så gjorde jag wallraffade datingapparna. Nästan 20 dejter på 3 veckor. Frukost, lunch och middag. Och sen träffade jag en kille som heter Marcus. Så det är han ihop med nu. Okej. Han var bara researchmaterial. Det var liksom inte meningen. Nej, skitkul. Ja, jag vet. Okej, men berätta de andra då. Nej, men det var ju jättemycket olika manskaraktärer. Ja. Och varav några har ju faktiskt kommit med i boken. Liksom. Som sen kanske har tuttats ihop med några olika. Det blir ju sån lera man kan jobba med. Det är liksom. ju det. Exakt. Alltså, det var speciellt en snubbe i halva Malmö. Så man ska inte skriva med killar så länge innan man ses. Nej, Det är verkligen. faktiskt en livsregel. Tack, jag håller 100% med. Ja, men den här killen, jag var ute och reste så då blev det liksom bara så. Och vi hade så sjukt bra skämt och kemi och han var smart. Och jag byggde ändå upp att det är nu jag har hittat honom. Och så skulle vi gå på vår första dejt. Och så föreslog han McDonalds. Och så tänkte jag, ja men lite konstigt men kanske lite charmigt. Jag hade liksom aldrig haft en dejt på McDonalds. Jag går ju igång på alla söta killar men det var ingen attraktion heller. Det är typ en av de få jag har känt. Men det här går inte att ta vidare. Sorgen då under dejten när man vill ju ändå vara trevlig. Och inser att nu dog nyss min livskärlek för han finns inte ens. Han finns inte ens. Nej. Det är liksom någon jag har skapat. Det är ju ett trauma. Ja, alltså jag var på dejt med en snubbe som hade så här fläckig t-shirt och skitiga shorts. Ja, och så försöker berättade man. att han inte hade duschat på 3 dagar. Ja, här sitter jag i någon ny jävla liksom, skjorta och gått och frissan. Och Nej, det fan. hemska är att jag alltid går in på Sellpy och beställer så här underkläder för typ 2000 spänn. För jag tänker att jag vill vara riktigt snygg. Ja. Alltså sitta där och sen så se den här killen som inte har ansträngt sig överhuvudtaget. Och så känner man sig så patetisk hur mycket man försöker själv. Fallhöjden blir enorm. Alltså. Det blir den. Nej, för helvete, jag springer därifrån. Men hur tror du att liksom, relationer påverkas av vad du plockar in i din samtid? Alltså böcker, kärlekslåtar eller vad det nu är liksom. Alltså jag har ju velat skriva Halva Malmö och Judas för att jag känner alltså vi har byggt upp ett samhälle som är jättesvårt att hantera. Och därför skrev jag mina böcker för jag hoppas att andra ska påverkas när de läser eller lyssnar. Gud, jag behöver inte känna mig så dålig liksom. Nej, och i alla fall finns det någon som är lika konstig som jag. Jag älskar dina böcker så jag är så glad att få sitta här med dig, Amanda. Du, skulle inte vi leka förresten? Men fan vad spännande. Dealbreakers. Jag har inte gjort det här så ofta med tanke på hur mycket jag är ute och snackar kärlek. Jag har aldrig gjort det här. Nej. Vad står de för då, pinnarna? Ja, alltså en till dejt. Nej, för helvete, jag springer därifrån. Ska jag börja? Kör. Han har bara en tavla i sitt hem och det är en inramad Rocky-affisch. Jag satt och chattade med en kille som sa att han var filmintresserad. Så frågade jag vad hans bästa filmer och sa han John Wick. Expandables var jag också med på listan. Ja, han får faktiskt en andra dejt. Det var generöst. Ja. Jag tycker man ska dejta folkligt. Ja. Han har en whiteboard hemma där han skriver upp veckans mål. Och ditt namn står med under projekt. Alltså tittar jag tillbaka nu på hur jag dejtade vid Halva Malmö så hade det absolut blivit en andra dejt. Jag hade fått göra avkall på mig själv. Jag hade nog blivit lite ledsen för jag hade förstått okej, det här barkar inte dit jag vill. Men jag har få dealbreakers. Han har haft 98 olästa meddelanden sedan ni träffades och verkar helt obrydd av detta.
Tyvärr. Va? Ja, nej men alltså om jag skickar massa meddelanden till honom. Men det kan ju vara, det är ju Kan det vara 98 andras meddelanden? generellt. Ja. Nej, då är det ingen dealbreaker. Bara han svarar på meddelanden från mig så är det Ja, lugnt. det är det jag känner. Han lagar all mat i airfryern och pratar gärna om hur man egentligen inte behöver något annat i köket. Ja, men alltså här är det så här. Jag är ju ingen matlagare själv. Så att vi äter bara fil till kvällsmat. Åh, vad så romantiskt. en kille som gör airfryer är 100% en tilltänkt. Han citerar poesi på första dejten. Ja, nej. Det var den där kulturmannen igen. Det är så skört allting. Det är väldigt lätt att göra fel med en kulturman har jag märkt. Så att det är bäst att säga jajebux, vi går på en andra dejt. Eller Bra, för mig hade det blivit nej tack. håller jag på att göra mig själv nu tillgänglig? Ja, kanske. Okej, jag säger nej. Tack Amanda för att du är här och räddar mig. Men jag känner ändå att det är viktigt att hålla några krav. Man behöver inte komma när man ligger. Men man behöver inte heller ta poesin. Vi får se hur den landar. Den kanske blir skit. Alltså, nu är vi båda i en relation. Och du har ju redan skrivit om din relation. Ish. Ja. Vad blir nästa? Nej, det är en utmaning att må bra och kunna prestera kreativt. Men då får man väl bara... Alltså jag har ju börjat skriva en fantasybok som är på något helt annat tema. För att liksom inte vara så beroende av mina egna känslor. Men vi får se hur den landar. Den kanske blir skit. Spännande. Jag ser fram emot det. Tack.